Vi är båda två, både, vi både lajvar och skriver live och lagar mat på live. Och eftersom vi jobbar med alla de här tre sakerna så tycker vi det är ganska spännande att liksom inkludera dem i varandra. Framförallt liveskapandet och matlagandet. Så att den här föreläsningen kommer handla om hur man kan använda mat som en spelskapande funktion. Och vi träffades första gången 2013 när vi lagade mat tillsammans på första uppsättningen av Live in den riksinternat. Som vi kommer att prata mer om sen. Ja. Som Rosalind sa så kommer den här föreläsningen att handla om mat som spelmekanik. Alltså hur du kan använda maten för att berätta din historia på ett annorlunda, mer fördjupat sätt. Men det handlar också om hur du kan använda kökspersonalen på ett bra sätt. För om du ändå har köksfunktionärer där kan du lika gärna göra något kul med dem. Ska jag säga det som du skulle ha sagt? Ja, våra exempel kommer från vår egen erfarenhet. Det finns tusentals människor som säkert har gjort mycket coolare saker än vad vi har. Men de vet inte vi om. Så därför kommer vi prata utifrån vår egen erfarenhet. I slutet hoppas vi kunna öppna upp kanske hela erfarenheter ifall det är andra här som också har jobbat med mat som på live. Men vi ska börja med hur man kan använda den fysiska maten som en speldrivande mekanik. Här har ni ett fint collage sammansatt av mat som har lagats till olika live. Precis. Mat är något som är väldigt kulturellt bundet till speciella tider och situationer. Vi människor använder mat som sociala markörer och kulturella markörer hela tiden. Det är därför det till exempel är tabu att äta hästkött eller hundkött i västvärlden, medan det är helt okej i vissa delar av Asien till exempel. Och det är någonting som vi tänker, varför kan man inte använda sig av det på live också? Bygga nya typer av sociala strukturer och kulturer utifrån vad man får och inte får äta. En annan sak som mat är för människor är att det är en ritual, en social ritual i hur vi äter den. Vi samlas, vi delar våra dagar med varandra till exempel över middagsbordet. Och det är också ett sätt som man kan använda det. Vi vill däremot prata om hur man kan använda maten som textur, smak och visuellt medel för att bygga en historia. Och då har vi lite olika case studies. Det första kommer från ett live som heter Made in Hästbrand. Här ser ni den otroligt charmiga matfunkisgruppen. Det är jag och John och Elin Holm. Och Made in Hästbrand, lite snabbt för de som inte vet det, är ett live som utspelade sig i Krigshjärtakampanjen. Det var ett av de kortare små helgliven som utspelade sig på en manufaktur i Hästbrand. Där de stackars fattiga hästbränningarna arbetade för slavlöner under de elaka, vad de nu heter, jorgaler kanske? Några andra, ja. Knäktarna. Knäktarna, precis. Som ni märker inte jag så van vid Krigshjärtakampanjen. Däremot så ville vi göra ett kök som verkligen förstärkte den här känslan av att de här hästbränningarna hade det riktigt dåligt. Det gjorde vi genom massa olika sätt. Vi spelade väldigt sluskiga och äckliga. Mycket grova skämt och grova ord. Och vi bad också deltagarna redan i början att snälla spela ner maten. Agera som om det här är det äckligaste ni någonsin har sett. Och sen så jobbade vi med att göra mat som inte riktigt gick att se vad det var för någonting. Vi serverade mash, kallade vi det. Och då fanns det två olika sorters mash. Det fanns grönt mash och gult mash. Det gröna mashet var en slags linsgröt som vi hade kokat väldigt mycket med mycket olja och vitlök. Och det gula mashet var ett krämigt potatismos med svampstuvning iblandat i det. Båda de här rätterna var väldigt goda att äta, men det hade en väldigt klumpig och äcklig textur och såg riktigt vidrigt ut när man slevade upp det så här i rejäla skopor. Sen hade vi också ordentligt med tillbehör, så att för de som är väldigt känsliga och inte kan äta ordentligt ifall det är äcklig textur i munnen, så kunde man äta vitkål eller bacon eller någonting till. Vi hade till och med ett tillfälle när en av spelarna stoppade en slev yellow mash i munnen och utbrister "Oh my god!" Och sen inser att det här kan hon ju inte säga, så hon följer upp det med "That's disgusting!" Och det är, då, där kände vi att nu har vi hittat det rätt. Vi har gjort någonting som är så gott att folk inte kan låta bli att uttrycka sin glädje. Men vi har också fått dem att spela ner maten så att det låter som att det är det viktigaste man kan tänka sig.
Så här använder vi helt enkelt maten för att ge en känsla av fattigdom och av att vara fast i ett system som man inte kunde komma ur. Ja. Och nästa exempel är lite annorlunda. Det här, den här bilden kommer från ett live som heter Det var en gång, som bygger på tv-serien Once upon a time och serien Ultimate Fables. Och den handlar om klassiska sagofigurer som har tvingats fly från sin sagovärld in i verkligheten. Och nu lever i verkligheten. Och livet utspelar sig på årsdagen för när de tvingades fly. Så alla de här sagofigurerna samlas för att minnas sitt hem. Och dels så hade vi lite direkt matrelaterade metatekniker på det här livet. Vi hade till exempel de förgiftade äpplena. Så om man åt av dem så föll man ner i en djup sömn, och från den sömnen kunde man bara väckas av sanna kärlekens kyss. Så det gällde bara att ta reda på vem den här sanna kärleken var, vilket inte alltid var den man hade tänkt sig. Men något annat vi ville göra på det här livet var att skapa en känsla för deltagarna av att de hade gått direkt in i en saga. Och en av miljöerna vi ville bygga upp var te-partyt, hattmakarens te-kalas från Alice i Underlandet. Så att vi hade ett fikabord med blommiga tekannor och färgglada dekorationer och massor av kakor. Så att de här kakorna på bilden var kanske en av de uppgifter som vi i arrangörsgruppen var absolut mest tid på. Vi satt kvällen innan livet, hela arrangörsgruppen och alla funkisar, och dekorerade de här kakorna för hand. Men det skapade väldigt mycket stämning. Och förutom att det gjorde det så funkade det här tebordet också som en spelyta. Som ett ställe där deltagarna kunde fylla på med energi i form av socker och koffein. Och vi kunde också, när vi lite senare under livet ville förändra stämningen lite, så kunde vi också jobba med att förändra fikabordet. Vi bytte ut de blommiga tekannorna mot sådana stora pumptermosar, och de fina dekorerade kakorna mot askar med köpta kakor. Nästa exempel kommer från livet Bortom barrikaderna och handlar om lök. Det bara lök. Bortom barrikaderna var ett live som arrangerades förra året, som är en 360-version av ett blackbox live som Rosalind bland annat har skrivit. Och Bortom barrikaderna utspelar sig under en misslyckad revolution i Paris 1832. Ja. Och utspelar sig helt enkelt på en barrikad. Så spelarna spelar olika typer av revolutionärer, från slumslasket till de rika rödvinsdrickande borgarrevolutionärerna, som tillsammans står på en barrikad och försöker att slå tillbaka hela den samlade parisiska armén. Det går sådär, kan vi väl säga. Och här ville vi också att maten skulle hjälpa till att ge en känsla, både en fransk känsla, så vi såg till att ha franska recept när vi lagade maten, men också en känsla av att saker och ting gick sämre och sämre. Vi hade till exempel maten tillagades utanför barrikaden och bars in i stora hinkar som de sen kunde liksom sleva upp sin egen mat ifrån. Och efter första dagen när vi hade serverat den här linsgrytan, franska linsgrytan, så gick jag och den andra matfunktionären och pratade väldigt högljutt utanför barrikaden om, ja nej, nu har ju, det är barrikader överallt, vi får ju inte fram våra leveranser längre, snart är det bara lök vi har kvar. Och så skrek vi lite på dem åt att de förstörde vårt liv och vårt levebröd, så att de fick lite dåligt samvete. Och nästa dag så serverade vi då löksoppa, så att det faktiskt också fylldes upp lite i bokstavlig mening. En annan sak som vi gjorde på Bortom barrikaderna var att vi bokstavligt talat stoppade in en narrativt verktyg i maten. Så vi bakade in brev i bröden. Det här ledde ju då till att vi var tvungna att ha väldigt intressanta samtal där vi satt och hade möten med arrangörerna, matfunktionärerna och NPC:erna för att kunna tajma de olika dramatiska kurvorna så att de inte gick emot varandra. Vi hade brev i bröden från en av de andra barrikaderna och NPC:er som spelade revolutionärer från samma barrikad. Så vi var tvungna att vara noggranna med vilket bröd som gick ut i spel när, och vara noggranna med att vi visste när de hade hittat det här brevet, så att då NPC:erna kunde börja spela på informationen som fanns i brödet.
Vid ett tillfälle fick även Rosalind gå in och ta bort lite av de andra bröden så att de faktiskt skulle öppna rätt bröd så att vi kunde komma vidare med den dramatiska kurvan. Men det här var väldigt effektfullt, för det gav verkligen en känsla av 360 även utanför den här lilla barrikaden där folk var instängda. Och det gjorde också att det blev en chockeffekt, särskilt första gången när de skar in i ett bröd och hittade det här brödet. Det gav dem en intressant scen. Är det något mer vi ska säga om den maten? Nej, jag tror det. Ja. Jaha, ja. Hur bakar ni in det? Man skriver ett brev, rullar ihop det, bakar en limpa, stoppar in det i limpan, gräddar. Med vanlig bläck. Ja, det går jättebra. Blyerts fungerar inte, men bläck går bra. Då rör vi oss från... Oj, men jag syns. Där är jag. Där är då rör vi oss från maten och pratar om det fixiga köket. Alla live som erbjuder mat till sina deltagare behöver några som lagar maten. Förutsatt att man inte plockar in det från en slags utomstående catering. Och det här är funktionärer eller arrangörer som har ett väldigt stort offeransvar. Det är viktigt att maten är... att det är tillräckligt mycket för alla, det ska vara mat som alla kan äta, den ska komma i tid, den ska vara näringsrik och så vidare och så vidare. Men det här betyder inte att köket inte också kan fylla en någon slags spelfunktion på livet. När man har så här viktiga offeransvar så ska man självklart se till att det man gör på livet inte går ut över det här offeransvaret. Vi har historier om det här också, men vi kan ta det. Men det finns väldigt många sätt som man kan använda köksgruppen och själva köket som spelutrymme. Där det förhöjer livet på många sätt. Där det skapar spel, skapar en helt ny känsla utan att det ska behöva gå ut över den faktiska kvaliteten på maten. Och vi har lite exempel på hur vi har jobbat med det här också. Första exemplet kommer från ett live som heter Cavern. Det här livet bygger på American Horror Stories säsong, som också heter Cavern, och handlar om häxor. Det utspelar sig på en samling häxor. Där börjar med att det kommer en grupp nya häxor till det här stället. De har precis fått veta att de har magiska krafter, de har precis fått veta att det magiska samhället överhuvudtaget existerar, och de har blivit förda till den här platsen för att det finns häxjägare som är ute efter dem. Så här ville vi också skapa en väldigt stark känsla för de här spelarna och skapa en känsla av att de har hamnat i en skräckfilm. Det skulle vara läskigt, det skulle vara obehagligt. Och en metod för det här var hushållsgruppen. Hushållsgruppen på det här livet bestod inte bara av köket, utan det var också arrangörerna och funktionärer som hade lite andra primära uppgifter. Så förutom att laga mat så städade vi husen, vi gick in i sovutrymmena när deltagarna var iväg och gjorde andra saker och vek deras kläder väldigt prydligt och flyttade på saker. Förvånansvärt obehagligt att komma tillbaka och hitta hela sin resväska prydligt organiserad i färg. Och vi assisterade i olika ritualer och sådär också. Och förutom att göra faktiska praktiska uppgifter ägnade vi väldigt mycket tid åt att bara vara läskiga. Vi stod i fönstret som Elvira här gör på bilden och stirrade ut i, jag vet inte hur mycket tid vi ägnade åt det. Vi kunde stå och sopa samma fläck på golvet om och om igen. Under en av uppsättningarna hade vi en köksfunktionär som i säkert 10 minuter stod och stirrade rakt in i en vägg. Under den andra uppsättningen så spelade vi också samma låt i köket om och om igen, loopade under hela livet. Vilket är någonting som både vi som var i gruppen och deltagare på det här livet fortfarande pratar om. Och vi skapade karaktärer som var väldigt känslolösa och ålderslösa. Kanske inte ens mänskliga, det är lite oklart. Men det här är verkligen ett exempel på hur vi använder den här gruppen för att skapa den här läskiga stämningen och förhöja den läskiga stämningen. Och jag tror att
deltagarna på livet skrämde upp varandra med historier om oss lika mycket som vi faktiskt skrämde dem. Vårt nästa exempel är egentligen tre exempel och kommer från Lindängen, första, andra och tredje uppsättningen. Lindängen är ett live som utspelar sig på en internatskola för överklassen. Det är inspirerat av böcker som Ondskan, men även faktiska händelser från till exempel Lundsberg. Jag vet inte om ni kommer ihåg den här incidenten med en kille som fick tredje gradens brännskador av ett strykjärn på inomningen för ett par år sedan. Den typen av händelser sker på den här skolan också. Det är en överklassmiljö, det är mycket penalism och mycket förtryckspel. Och eftersom livet har satts upp i tre omgångar och jag och Rosalind har varit med, en av oss har alltid varit med och lagat maten, så har vi tre olika varianter av samma live att jämföra med. Och köken har sett lite olika ut varje gång. På det första Lindängen så var vi socialistköket. Vi var en väldigt stark kontrast gentemot den här överklassen som gick på skolan. Vi var ganska dräggiga, lyssnade på Eddie Medusa i köket, sålde hembränt till barnen. Men vi var också något av ett safe haven för de eleverna som hade det värst på skolan. Vi sa tydligt i början innan livet satt igång att om era roller är några av dem som är mest förtryckta, så vet ni att ni kan alltid komma till köket. Där kan ni alltid ha lite frid och lite lugn och ro. Detta gjorde att köket blev en naturlig spelyta dit många av de mest förtryckta eleverna kom, satt i ett hörn och mådde dåligt och fick en kopp kaffe. Eller som var fallet i allt för många fall, frusna ärtor eller spenatpåsar att lägga på olika bitar av sin kropp som de hade fått stryk på. Vid ett tillfälle hade vi slut på frysta grönsaker och fick börja dela ut påsar med frysta skums. Så det här var en funktion som uppenbarligen behövdes för den uppsättningen. Under första spelet var också köket mycket mer involverat i storylinen av livet i stort. Det var bland annat köket som ringde Aftonbladet och anmälde att något gick fel till på skolan, vilket ledde till att det kom in en NPC som journalist under slutet av livet och så vidare. Under Lindängen 2, å andra sidan, här har vi två av våra medköksissar därifrån, så valde köket att ha en annorlunda inställning. Köket var mer överklass. Vi var ju fortfarande inte överklass som deltagarna på livet, men vi var fortfarande inte samma slusk och slask som vi hade varit på första uppsättningen, utan det var matchande skjortor och kockhattar och faktisk utbildning som gällde den här gången. Köket blev också mycket mer ett verktyg för att upprätthålla systemet. Till exempel så kunde elevrådet skicka elever som inte hade skött sig till oss för straffarbete. Och det gav en annan typ av intressant spel för deltagarna. Helt plötsligt fick deras överklassbarn stå med händerna nedkörda i slaskhinken eller tvätta disken. Och höra oss prata om normala saker, saker som existerar i Sverige utanför den här bubblan av traditioner som de är uppvuxna i. Under den tredje och sista uppsättningen så var det väldigt mycket deltagarna själva som bestämde hur köket skulle vara. Till exempel så infördes där tydligt regeln att man inte fick tala med köket överhuvudtaget. Och köket blev istället ett slags vuxna som man kunde gå till när man inte kunde gå till lärarna. Under första kvällen var det en elev som hade blivit så illa misshandlad att det behövdes en läkare, och eleverna vågade inte gå till lärarna med det här utan gick istället till köket. Vi har en annan köksfunkis från den omgången som sitter här framme också. Och då fick då de här köksfunkisarna kliva in och styra upp en situation och vara vuxna och ansvarstagande där eleverna inte litade på att lärarna skulle göra det rätta, helt enkelt. En annan sak som vi kunde göra var att vi var så pass många i, eller vi, jag var inte ens med i köksfunkisgruppen. Vi var så pass många i köksfunkisgruppen. Var så pass många i köksfunkisgruppen. Att när det kom märkliga önskemål så kunde man bara säga ja. Till exempel som när en av arrangörerna kom in med en av deltagarna och Off frågade lite försiktigt ifall det finns ost. Och Rosalind ser lite förvånad ut och säger att ja, naturligtvis har vi ost. Hur så? Ja, nej, vi behöver bygga en osthatt. Ursäkta. Ja, nej, det är en i våran klass som has been a rat. Så vi behöver a cheese hat.
Så då grillade vi en osthatt som sen användes för en förnedringsscen. En annan sak som hände var att en av lärarna behövde ett gäng fluffiga fina muffins för en annan typ av förnedringsscen. Och eftersom det fanns mycket tid så kunde vi alltså baka de här muffinsarna. Och jag tänker inte gå in på den långa historien här, för war stories är aldrig kul för de som inte var där. Men den här scenen, det här är en bild som är tagen in-game, är alltså en av högstatuseleverna på skolan som står på knä inne i köket och ber kökspersonalen om förlåtelse. Och den förnedringsscenen skulle aldrig ha hänt om det inte vore för att vi hade haft tid att baka de där cupcakesen i början. Så på det sättet så blir maten ett sätt att föra vidare spelarnas egna historier och skapar scener som skapar scener som ringar på vattnet. Och om ni undrar hur muffinsen ledde till det här så kan ni läsa om det i knutpunktsboken som vi fått låna i receptionen. Ja. Sista exempel kommer från Vajvet Sigridsdotter och handlar egentligen mest om hur köket, alltså det faktiska köket, kan fungera som spelutrymme. Sigridsdotter är ett live som utspelar sig i ett matriarkat med könsroller från, säg, 50-tal, fast omvända. Så att i den här världen är det kvinnorna i familjen som är familjeförsörjarna. Och männen ska helst, om familjen är rik nog, vara hemmafruar. Och det här innebär ju bland annat att köket, som i vår värld traditionellt ses som kvinnornas domän och kvinnornas plats, i den här världen är detsamma för männen. Så att köket är ett ställe där männen kan prata med varandra, där det är de som styr, det är de som har koll, komma iväg från sina fruar en stund. Och så även på livet. Jag och Siri var ansvariga för maten och lagade maten. Men de andra spelarna spenderade väldigt mycket tid i köket. De hjälpte till att diska, de kunde hjälpa till inför matlagning, de bakade kakor inför fika och så vidare och så vidare. Och det här genererade lite spännande situationer för oss där vi inte riktigt ville gå in och förstöra det här spelet för mycket. Vid ett tillfälle så hade vi köket fullt av män som bakade kakor till ett fika. Och jag, som off-matansvarig med lite kontrollbehov, blev ganska nervös över huruvida de hade tänkt på specialkost eller inte. Men kunde ju inte gå in och börja styra själv, så jag fick be Lukas, som är manliga huvudarrangören, att gå runt och kolla så att de hade tänkt på nötallergiker och glutenallergiker och allt vad det var. För att jag inte ville gå in och förstöra den dynamiken. Vi använde också köket ganska mycket för att spela upp de stereotypa könsrollerna, fast tvärtom. Vi var köksansvariga, men vi var ju riktiga kockar, vi var ju professionella, vi var ju riktigt bra på det vi gjorde. Vi hade också en jättefin scen där avloppet gick sönder. Det blev stopp i avloppet, så vi var tvungna att skruva loss rören för att se vad det var. Så att vi börja göra det här under den här tiden när köket är fullt av män som bakar kakor inför farsdagfirandet som vi hade. Så att jag och Siri och ytterligare en av de kvinnliga arrangörerna börjar skruva på det här avloppet. Vi sätter oss ner och vi har ingen aning om vad vi håller på med. Och vi vet, inte bara mina fördomar, utan vi vet att i köket vid det här tillfället sitter ett antal män som vet exakt hur man ska fixa det här. Men de säger ingenting. Vi sitter där och vi skruvar och vi gissar och vi lyckas få upp det till slut. Och så i samma sekund som vi reser oss upp så tittar alla män åt vårt håll och säger: gud vad skönt att vi har er kvinnor som kan ta tag i det där, det är så smutsigt jobb, det skulle vi aldrig kunna. Åh vad bra att vi har er. Så det var en väldigt rolig scen där vi kunde ta väldigt stereotypa könsroller och vända på dem och göra det på ett väldigt tydligt sätt. Och så fick vi lära oss att laga avlopp också. Det var kul, det gick bra. Oj, vad långt före vi ligger i tiden. Ja, det blir mycket frågestund sen. Så, det är du. Ja, det är jag. Så vi ska avsluta det här med några av våra bästa tips. Vi tycker att live-arrangörer ska tänka kring mat på sina live. Och den första är väl lite en sammanfattning av det vi har pratat om nu. Att som live-arrangör, lägg lite tid på att fundera på vad du vill, vilken funktion du vill att maten och köket ska fylla på ditt live. För att det är förmodligen någonting du kommer behöva lägga ganska mycket, eller du eller någon annan i din grupp kommer behöva lägga ganska mycket tid på, ganska mycket energi på och ganska stor del av budgeten på.
Och det tar inte mer tid, energi och pengar att göra någonting som passar in i fiktionen och kanske till och med förhöjer den än vad det tar att bara göra lagom om mat. Så lägg lite tankar där och fundera på vad maten kan spela på roll på ditt liv. En annan sak är välj dina köksfunktionärer med omsorg. Jag och Rosalind, vi har lagat mat tillsammans på jättemånga live nu. Så vi känner varandra väldigt bra. Och vi kan laga mat till 50 pers bara hon och jag. För att vi vet vad varandras gränser är, hur vi funkar tillsammans och hur vi jobbar ihop. Om jag ska laga mat med 50 pers med 5 personer som jag aldrig har jobbat med förut, kommer det antagligen ta lika mycket tid. Och det har att göra med att en köksgrupp som känner varandra och kan läsa av varandra blir mer effektiv. Det är inte fel att som arrangör handplocka folk som man tänker det här blir en bra köksgrupp. Men ha med i åtanke när du gör det. Känner de här personerna varandra sedan tidigare? Har de jobbat ihop förut? Hur många kommer jag behöva ifall de känner varandra kontra om de inte känner varandra? Så när det gäller att plocka ut vilka du ska ha som köksfunktionärer, fundera på, vill du fråga en person och be den personen dra upp ett eget gäng? Vill du själv planera vilka som ska in i köket? Och vad kommer det påverka när det kommer till hur mycket arbetskraft som behövs? Och tänk också gärna på att ha minst en köksfunktionär mer än vad du tror behövs. Och det är både för att man ska kunna göra saker som på Lindängen och baka osthattar ifall någon skulle vilja ha det. Men även för att ibland så blir någon sjuk och då är det bra att ha en extra person i teamet som kan lyfta upp. Ja, så det var att välja dina köksfunktionärer med omsorg. Ja, och det sista. Kommunicera. Och allt jag kan säga nu kan tyckas självklart, men det är förvånansvärt ofta det här inte går fram. Det är jätteviktigt att som live-arrangör tydligt kommunicera vad som gäller med maten. Och det är upp till dig som arrangör att bestämma vilken typ av mat du vill ha på ditt live. Du behöver inte se till att det finns specialkost till alla. Du kan servera en typ av mat om du vill. Du kan servera bacon till frukost, lunch och middag om du vill. Det är okej. Så länge du berättar det för alla deltagare innan livet. För att i de allra flesta fall, när deltagarna väl har kommit till liveområdet, så har de ingen möjlighet att skaffa egen mat. Och om man där och då får veta att man inte kommer kunna äta maten som serveras, så kommer det förstöra ens liveupplevelse. Och det är inte okej att som livearrangör plocka in anmälningar med specialkostanmälningar, ta emot en full liveavgift och sen när deltagarna väl har kommit till området säga nej förresten, vi tänker inte laga mat till dig. Så, kommunicera. Någon nyckel inkännande. Ja, så kommunicera. Är det någonting du vill att ni ska komma ihåg från den här föreläsningen? Ja. Det. Alltså, det var bara roliga historier. Men det här är viktigt på riktigt. Ja, det var det vi skulle säga. Vi ligger typ 17 minuter före. Så jag tänker att vi kan öppna upp till frågor och tankar nu. Om det är någon som själv har lagat mat på live och kanske vill komma med egna exempel eller frågor eller tankar eller så. Jag undrar hur ni, liksom, då har ni ju uppenbarligen lagat mat på många live. Hur har ni liksom kommit in på det? När ni väl har gjort det ett tag så tror jag att ni har om det. Men... Ja, jag kan ju svara för mig själv först. Och så, för att det som hände för mig var att någon, kommer inte ens ihåg vem längre, frågade så här, skulle du vilja vara med och vara matfunkis på det här livet Lindängen? Och jag sa, ja, det låter väl kul. Och jag hade lagat ganska mycket mat för sittningar och sådana saker inom studentvärlden i Stockholm. Så jag var van vid att jobba med att laga mycket mat till mycket folk. Och sen tyckte jag att det var så himla kul, så sen bara fortsatte vi, men jag också. Ja, jag har exakt samma historia, samma live. Men jag har också lagat mycket mat till sittningar, jag har lagat mat på förskolor och sånt där. Så det hjälper ju att ha erfarenhet av storkök. Det är en annan grej att laga mat till 50 personer än vad det är att laga mat till. Framförallt till med två kompisar. Portionsberäkning, ja. Tänker jag är en sån där sak som är bra att ha koll på. Ja. Jag tänkte på en grej att tänka på att ens egna matreferenser kanske inte alltid speglar deltagarnas. Alltså jag var involverad i ett live där då arrangörerna inte drack kaffe. Och då var det väldigt nära att det blev ett kaffelöst live. Och det kan vara jätteproblematiskt att man ska få fika. Alltså det kan vara såna enkla grejer, men det kan också
kanske folk tänker att det automatiskt är varm mat. Alltså att vad är det en macka så kanske det blir, alltså så här, för det kan också vara så här, förväntningarna blir jätteviktiga. Att man så här, inte bara säger att det finns fika, det finns mat, utan att man försöker, vad är det för sort, hur ofta, hur tillgängligt är det, vilka tider. För en del har ju också väldigt så här, när man äter. Och, En sån sak som vi gör är ju att vi nästan alltid har mat tillgänglig off när vi lagar mat. Så att vi säger att om du behöver äta, och särskilt på live som kanske har lite svåra psykologiska teman där det kan vara svårt att få is mat, att deltagarna vet att de kan alltid komma till köket så får de någonting att äta antingen in eller off, hur helst de behöver få maten för att kunna få is i den. Och där kommer vi också tillbaka till det med att kommunicera. Alltså en sån preferens som vi ganska ofta låter, alltså återspeglas i maten vi lagar, är ju att vi alltid lagar vegetariskt. Och det handlar ju dels om att särskilt i en svensk kontext är det mycket smidigare, för att det kommer vara så mycket vegetarianer ändå, nästan alltid, att det är lika bra att göra allting vegetariskt. Men det handlar ju också om att vi två är vegetarianer, vi kan inte laga kött. Och gör det helst inte. Så det är ju en sån grej som vi, där det är våra preferenser som styr, men där vi försöker kommunicera det tydligt. Jag tänker med roller, att de här tre linjengruppsättningarna, hur köket fungerar som så här, gamefunktion. Har ni någon idé om vilken av de här som funkade bäst, eller några så här, för- och nackdelar med de tre olika sätten? Men man kan ju göra samma live på tre sätt, men något som var så här, det här funkar absolut inte, eller det här var väldigt bra. Alltså, börja du. Ja, det är svårt att säga vilket som funkade bäst. För- och nackdelar fanns det absolut. Och när vi gjorde, när vi skulle göra den tredje uppsättningen, så försökte vi plocka lite av de bästa från de två innan. Det som fungerade väldigt bra på den första var ju att köket blev ett safe space. Att det blev ett ställe där eleverna kunde komma och fortsätta. Jag tror att det var en plats som de som var mest utsatta uppskattade väldigt mycket off. Att de kunde komma dit och fortsätta lajva, men inte vara så utsatta som de var på resten av området. Men vi ville också ha lite av överklasskänslan som uppsättning två hade. Så att vi ville blanda dem lite, och jag skulle säga att tredje blev lite en mix av båda. Första blev också lite buskis. Vi hade väldigt kul när vi röjde runt och spelade Staten och kapitalet, men det var också lite buskis. Sen så skulle jag säga att där var också en stor skillnad mellan första uppsättningen och de andra två, bara spatial design av hur området såg ut. På den första uppsättningen av Lindängen låg köket i nära anslutning till ett av klassrummen som också användes som matsal. Det gjorde att det var lätt för spelarna och deltagarna att komma in i köket. Det blev en naturlig yta att vara på. Under både uppsättningen 2 och 3 var vi på en lokal där köket ligger liksom lite avsides. Så man måste aktivt ta ett beslut att gå till köket för att komma dit. Det gjorde att vi fick mindre spel i köket. Därför att folk helt enkelt inte tänkte på det som en aktiv spelyta på samma sätt. Och det hade ju både för- och nackdelar såklart. Jag tror att en sak som funkade väldigt bra var att skvallra väldigt högljutt med fönstren öppna när eleverna satt och solade utanför köksfönstret till exempel. Den typen av spelgivande. Men vi fick inte lika mycket direkt spel gentemot eleverna på två mot tre. Och det där påverkar mer än man tror. Det var lite samma sak på Sigridsdotter, där vi också gjort två uppsättningar. Där vi på det första området var köket väldigt mycket av ett genomgångsrum. Och det var ju köket i spel hela tiden, för man kunde inte stänga in sig där. På andra uppsättningen så var köket mer i änden av huset. Så att om man stängde köksdörren så kom det liksom inte in någon från andra hållet. Vilket gjorde att folk ganska mycket använde köket som ett off-utrymme också. Att de kom in och stängde dörren för att de behövde prata off. Hur ser ni på det här med ersättning till kökspersonal? I ain't touching that one! Jag har aldrig tagit betalt för att laga mat på live. Men jag har ju också bara lagat mat på live där arrangörerna inte heller har tagit betalt. Jag tycker väl att man helst ska... Det ska inte kosta pengar att jobba på någon annans live. Det ska gratis anmälningsavgift i alla fall. Ja, man ska få åka gratis. Helst reseersättning om budgeten tillåter. Äta gratis och sådär. Jag har en egen rant som handlar om hur man ska ta hand om sina funktionärer, som jag kan hålla för dig en annan gång. Men där brukar jag alltid säga att man kan inte som funktionär förvänta sig någonting som inte har blivit utlovat. Men det betyder också att du måste också vara tydlig med vad du förväntar dig när du säger ja till att vara funktionär.
Så där skulle jag säga att vi kommer tillbaka till det här med att kommunicera tydligt, fast i det här fallet arrangörer gentemot funktionärer. Var som arrangör supertydlig med vad som gäller. Kommer du ha möjlighet att ge dem reseersättning eller inte? Var som funktionär supertydlig med vad du kräver för att faktiskt laga maten på det här livet. Sen är det jättetrevligt om arrangörerna ser till att det finns en liten ficka i matbudgeten för att köpa energidryck och choklad till köket. Det är en bra grej för det ger goodwill. Men det är en bonus. Och när det gäller saker som pengar eller reseersättning eller så måste man vara tydlig med vad man förväntar sig innan, helt enkelt. Men jag tänker både som arrangör och faktiskt för, alltså som deltagare på live, så är det viktigt att komma ihåg att kök jobbar hårt. Mm. Det är så många gånger vi har suttit på efterfester med deltagare som har sagt gud vad skönt att det är slut nu, och vi säger ja, fast vi ska fortfarande upp imorgon och laga frukost till er. Så att lite samma sak med live-arrangörer, men kökets arbete tar ju verkligen inte slut bara för att livet har slut. Och det kan vara viktigt att komma ihåg. Ni pratar mycket om att spela sina roller, alltså att köket också har en game-funktion. Men det finns ju också att det kan vara problematiskt, särskilt, alltså ni är väldigt samkörda, men om man kör en grupp med folk som inte är samkörda, det händer ju ofta, tänker man åker en liten grupp på ett typ skogslive och så ska det lagas mat och så blir det så här, är det in-game-status som avgör vem som hackar morötter för det inte alltid skulle diska, alltså sådana saker. Hur förhåller ni er på de faktiska uppgifterna som inte tidsbrett måste göras kontra rollspelet? Har ni något tips på hur får man det att funka bra så att man faktiskt kan vara i roll utan att låta det gå ut över arbetsgivaren? Det beror lite på hur gruppen ser ut. Det är ju smidigt, har man en väldigt tydlig off-ledare så är det ju enkelt att låta det skina igenom på livet också. Är det jag som har ansvar för menyn och jag har planerat allting, jag har stenkoll på vad som ska göras, så är det ju lättast om jag faktiskt också är den som har koll in live. Och alltså jag brukar försöka att inte ha massa konflikter inom gruppen jag ska jobba med, för det blir däröver, särskilt när man är trött och hungrig och sliten, så blir det över ganska lätt. En feel good grupp. Ja, alltså en feel good grupp gärna, och gärna en grupp med stark sammanhållning inåt, men kanske inte gentemot resten av livet. Men det jag skulle säga att man ska inte se att vara köksfunktionär och ha en spelfunktion, det betyder inte att jag ska ha ett bra live. Det betyder att jag ska förhöja liveupplevelsen för deltagarna genom att jag livear. Och där är just det en jätteviktig grej. Vi livear inte i köksgruppen för våran skull. Vi livear för de som tjuvlyssnar på andra sidan dörren. Det betyder också att vi ofta är if. När det är mycket som ska göras så slutar vi livea och så säger vi nu måste vi göra det här och så gör vi det. Och sen när det lugnar ner sig så kan man börja liksom spela ut mer. Och det tror jag är en sån viktig balansgång. För vi har som sagt varit med om situationer där delar av köksgruppen blir så indragen i livet att de slutar faktiskt vara användbara i köksgruppen och är borta och livear någonstans. Och det ger ju säkert jättebra scener för de som livear mot den där personen, men det gör att köket inte fungerar. Så där får man ha sin prio-trappa hela tiden. Vad är det som är viktigast? Varför är jag här? Och ibland på Undercover till exempel så spelade vi så extrema karaktärer att där lajvade vi inte med varandra överhuvudtaget. Men vi var ensamma i köket, var vi off för att det gick inte att spela de karaktärerna mot varandra. Det fanns ju liksom ingenting där. Så det beror ju väldigt mycket på vilken typ av karaktär man har också. Jag tänkte på det här äckliga matlajvet när ni gav mos. Jag gjorde ju min specialkost i sånt. Vi planerade det liksom, och där är en annan sån här sak som nu, Rosalind, du måste göra det nu. Ja, ett av våra bästa tips när det gäller specialkost är att planera menyn utifrån specialkosten. Alltså om det är möjligt, börja med listan på okej, det här är den specialkosten vi har, det här är grejerna vi ska undvika. Och sen försöka planera mat som alla kan äta. Istället för att sätta en meny och sen försöka bonda in alla och sluta med att man behöver göra 15 olika varianter. Mm. Så det var det vi gjorde där. Jag tittade på allergilistan och bara okej, vi ska inte ha vete till exempel. Då går det bort helt. Och sen tog jag de ingredienserna som var kvar, gjorde grundmaten. Och nu kommer jag inte ihåg, men jag tror att alla kunde äta grundmarschet. Eller hur? Yes. För det var helt veganskt. Och det är oftast det som är liksom gluten och veganskt. Om man kan göra glutenfritt och veganskt kan nästan alla äta det. Och sen så hade vi några specialkostare som behövde äta annorlunda på grund av dietära skäl, och där hade vi de här tilläggen då som man kunde själv plocka på sig om man ville ha kött eller om man ville ha vitkål eller rotfrukter och så vidare. Så där, så tänkte vi där.
Hur hanterar ni sena anmälningar? Vi löser det. Sparka på arrangören. Nej, men är det så att folk hoppar på i sista sekunden som har jättespecial diet, då får man liksom åka och handla en sista vända precis innan livet och så läser man det på det viset. Liksom. Det är ju såklart inte optimalt, men det går. Har ni någon sån här drömuppgift, så här, den här arrangörsgruppen ringer och säger, kan ni göra det här? Har ni några sån här fantasier om så här, det här vore hur? Vi har ju rätt mycket historiska böcker. Jag fick den här Kajsa Varg-boken, alltså en bok från 1700-talet någon gång med massor med olika gamla svenska recept i julklapp av min farmor. Och tog med den till Siri det första jag gjorde. Så där kom man ett gäng olika grejer att göra. Men historiska recept, alltså mer historiska live med faktiska historiska recept skulle vara jättekul. För att det finns så mycket att det finns så mycket möjligheter att göra det verkligt autentiskt. Ja. Och fortfarande glutenfritt och veganskt, yeah. Mind you. Jag bara kan få en sak med det här historiskt. Ett problem som kan vara är om man ofta tycker att maten verkar ganska obehaglig, men in borde tycka att att till exempel på ett live så om vi hade lång fil som är en sån här väldigt seg filvariant. Och där är det så här, det är klart man äter det i den här byn jämt. Men folk tycker ju ofta att det här, det här ser slemmigt ut liksom. Mm. Jag tänker det kan också vara något att tänka på. Som jag är väldigt tacksam som deltagare, men även som jag tänker som arrangör, är att få en tidig meny från början. Mm. Och just här så att jag kan ju ha, vad säger jag, kan ju ha matpreferenser som inte är, men som jag inte behöver lämna till er, men som jag måste förbereda mig mentalt på att kunna äta saker. Jag kan äta den, jag måste liksom vara, det är inget som jag kommer gå till, det är valet här borta kommer jag inte ta det idag, men jag måste mentalt. Så det är ju något som jag tycker personligen är väldigt bra att få en meny från början. Jättebra. Om det inte är, det är lätt att köra mer gröna sörja, där behöver man kanske ta en meny, men om du ska ha en live där det verkligen finns. Men även skulle jag säga, ifall du vill servera gröna sörjor till exempel, ja. Så är det jättebra att kommunicera tydligt vad den innehåller off. För det är en sån sak som, så som vi funkar psykologiskt är, om vi inte vet vad vi äter så tycker vi oftast att det är äckligt för att vi tror att nu blir vi förgiftade. Alltså rent biologiskt så är det kroppen tror. Så när det är mat som är en stor röra där man inte kan se vad det är i, så är det jättebra om man tidigt har kommunicerat innan vad det är i den här röran, så att folk har hunnit förbereda sig på det. Eller i alla fall säger, vill ni veta vad det är i röran, gå till köket. Ja. Man kan ju också använda det som en mekanik i sig, att folk inte vet vad de äter, men då är det viktigt att folk vet att för de som tycker det är jobbigt off på riktigt, går det att ta reda på. Precis. Bra grej, just för oss som specialkost kan också vara att dels så säger offentliggöra menyn innan så att vi vet direkt liksom att men den grejen kommer vi kunna äta, den grejen kan vi inte äta, då slipper vi springa och störa köket gång på gång med liksom off-frågor mitt under spelet. Det här gör också att det blir lätt, om man har dem uppställt bredvid varandra liksom, så slipper det bli massa konstiga grejer, saker som att ja, men varför går den här personen bort och plötsligt äter något som andra inte äter, och det blir liksom konstiga spelgrejer av det. Och samma sak som att det blir lättare att slippa ha det här att man måste säga men jag fastar eller sånt, alltså, om man är vegan till exempel eller vad det är, utan man kan bara flyta på liksom. Ja, och särskilt på historiska och schmantasy live så kan det vara en väldigt bra lösning. När det gäller mer liksom, moderna settings så funkar det väldigt ofta bra med att ha en namnskylt med in-game-namnet. Många live settings fungerar det att folk har specialkost även in-game, och då kan man läsa det på det sättet, men när det gäller just den typen av settings så är det ju ett jättebra läsning. En till fråga på det här historiarsmänt och se hur ser ni på det här med om man har en
en lokal, en liveby, vad som helst, som har väldigt fint i övrigt, i historiska hus och så vidare, och så är det ett kök som inte alls passar in i resten av fiktionen. Hurra! Ett riktigt kök! Ja. Jag gissar att det var väldigt mycket. Så jag hellre det snarare än att liksom... Oh ja, verkligen. Brynna med vatten och mjöl. Det gör det väldigt mycket. Nu har vi faktiskt lyckats fylla ut tiden. Ja, nu är klockan 17.45. Men ja, vill ni prata om det här eller fler frågor, så haffa oss, för att det här är vårt favoritämne. Och vi har också skrivit en artikel om det här. I Knutpunktboken så finns det att låna i receptionen eller ja, vart det nu kan ha hamnat. Årets Knutpunktbok alltså. Ja, precis. Ja, den finns på internet också. Ja, på nordiclark.org. Om man vill läsa om mat vi har lagat. Ja. Tack för att ni kom och lyssnade.